Nu när Allsvenskan 2023 är över så är det roligt att kolla tillbaka på vad man trodde inför säsongen om spelare och vad man trodde att alla lag skulle sluta. Och då är det ändå passande att kolla tillbaka på hur jag tippade Allsvenskan 2023 och hur den skulle sluta. Så ja, det är inte så mycket mer att säga egentligen. Gilla och prenumerera om ni gillar denna video och så hoppar vi bara in. Jag kommer såklart gå från 16:e plats och uppåt, och på 16:e plats så sätter jag BP. Okej, BP på 16:e plats är nog kanske den jag är mest besviken på i hela den här listan. För jag hade en video inför säsongen där jag sa att BP skulle vara bättre än vad många trodde, och jag övervägde att sätta dem på kvalplats när de slutar. Han är med att jag ska sätta dem på sista plats. Alltså, det är inte en kul start det här. Men ja, vi hoppas att det förbättras nu. På 15:e plats så har jag Varberg. Varberg på 15:e plats. Jag hade ändå rätt att de skulle åka ner. De såg inte bra ut inför säsongen, och under säsongen så var det inte mycket bättre. Så jag tar inte mycket cred över att jag tippade att Varberg skulle åka ut, och dessutom på fel position. På kvalplatsen, alltså 14:e plats, så sätter jag Halmstad. Halmstad var ändå ett rätt konstigt lag, måste jag säga. De var väldigt bra i början av säsongen och sen tappade de rejält under andra halvan. De säkrade upp det till slut med en stabil 3-0-seger hemma mot Kalmar. Men ja, jag tippar dem på kvalplats. De slutar på 12:e plats. Ja, det är inte mycket mer att säga här egentligen. 13:e plats så sätter jag Degerfors. Jag tror att varför jag satte Degerfors på 13:e plats var för att jag personligen trodde att de skulle ta vidare momentumet som de hade från förra säsongen och in i den här säsongen, i alla fall i början. Men de lyckades aldrig riktigt göra det, och det kändes inte som att de någonsin kom igång under säsongen. Och man får väl hoppas att de är tillbaka snart, för de är roliga och jag är allsvenskan. Men ja, jag hade fel här. På 12:e plats så sätter jag Sirius. Alltså, Sirius höst ska man verkligen inte skoja bort. Alltså, deras sista 8 matcher tror jag var att torska dem inte en enda. Och det sämsta resultatet de gör är ett kryss på Tele2 mot Hammarby. Så de ska verkligen vara väldigt stolta över sin säsong, ska jag säga. Speciellt sin höst. Nu får man ju se om Abo Ali stannar, och det kommer ju definitivt bli intresse på Matthews och Jocke Persson. Men ja, de slutade på en 8:e plats, vilket är väldigt imponerande av Sirius. Och ja, det är bara hatten av. 11:e plats så sätter jag IFK Värnamo. Värnamo var ett sånt här lag som jag ändå tippade inför att de inte skulle vara så dåliga igen som många trodde. Men ja, till och med jag underskattar dem ordentligt, för de slutar på en 5:e plats. Och vem som än får Kim Hellberg efter den här säsongen ska skatta sig lyckliga, för han har gjort ett otroligt jobb med Värnamo. Förra säsongen så känns det som att han framförallt levde på att Antonsson kunde göra mycket mål. I år tycker jag att han visade vad han kan få ut av ett lag också, för den här gången var det inte riktigt någon spelare som ordentligt stack ut produktionsmässigt. Man kan väl nämna någon som Engvall till exempel. Men överlag så känns det verkligen som att han fick ihop ett kollektiv som funkade med flera namn som många inte känner igen. Så det är bara hatten av för Kim Hellberg och Värnamo här. På 10:e plats tror jag har min första som kommer resa på lite ögonbryn. Jag sätter IFK Göteborg. Göteborg på 10:e plats var nog inte direkt något som gjorde alla Göteborg glada inför säsongen. Men nu när man kollar tillbaka på det så hade de nog tagit 10:e plats. För det var verkligen inte kul hur det skulle leva in i det sista för dem. Om det är något lag som jag nog skulle oroa mig mest för just nu inför nästa säsong, så är det nog Göteborg. För sen när Asko kom in så började de väldigt bra, och han hade sin smekmånadsperiod där med Mucholli och Santos. Men sen efter det så faller ordentligt, och de klarar sig i sista minuten mot ett avsågat Varberg. Jag skulle definitivt vara oroad för Göteborg inför nästa säsong, och den här vintern kommer bli otroligt viktig för dem. På 9:e plats så satt jag en till IFK-klubb, och det är IFK Norrköping. Här har vi den första jag prickar in korrekt, i Norrköping. Och vet ni vad, det var faktiskt ungefär en sån här säsong jag förväntade mig att Norrköping skulle ha. De skulle ha sina toppar, de skulle ha sina dalar. Glenn Riddersson har nu fått sparken, och det är nu intressant att se om de skulle kunna få in Kim Hellberg, för han har ju historia i klubben. Men ja, det här känns som att det kommer bli en väldigt viktig vinter för Norrköping, för slutet var verkligen inte bra från dem. Jag har mitt första rätt här, och det blir inte att se vad Norrköping gör i vinter. Sen på 8:e plats så sätter jag Kalmar FF. Kalmar på 8:e plats tror jag var det säkra valet inför säsongen. För Kalmar var i det där stadiet att de hade tappat Rydström, Nanasi och Oliver Berg. Och de hade samtidigt en tränare som såg intressant ut i Jensen. Så det känns som att 8:e plats var det mest säkra kortet där. Och det känns lite som att jag inte gjorde jättefel i det. Men de slutade slut på en 6:e plats. Och Jensen visar att han kan absolut göra något med Kalmar om han stannar. På 7:e plats så skjuter jag definitivt kanske
mitt stora utropstecken här. Och det är att Mjällby slutar sjua. Mjällby på sjunde plats tror jag är för att jag föll för deras hype väldigt mycket när de nådde till cupfinalen där. Jag trodde att Otto Rosengren skulle kunna stanna hela säsongen, för han nämnde ju själv att det bara är Mjällby han skulle spela för i Allsvenskan. Men ja, han gick till Malmö och det känns lite som att Mjällby tappade efter det. De var fortfarande det här laget som var klurig att möta, men det var inte heller så att man riktigt fruktar dem heller. Så ja, jag föll nog lite för mycket på hype här när det kommer till Mjällby. Men ja, värre kunde de ha gjort, känner jag. Sjätte plats dock tror inte jag att jag sticker ut lika mycket dock. Jag säger att Elfsborg slutar sjätte plats. Elfsborg på sjätte plats är väldigt roligt att kolla tillbaka på. De fick ihop det väldigt bra den här säsongen, kan man lugnt säga. De såg riktigt bra ut i stora delar av säsongen, även om de faktiskt började lite knackigt, det är lätt att glömma. Men slutet var verkligen en enda stor choke från Elfsborg. För speciellt mot Degerfors hade de alla chanser i världen att vinna, och de tog den inte. Och de torskade till slut guldet och förlorade mot Malmö på målskillnad, vilket är otroligt surt för dem. Men det är bara att lyfta på hatten för Elfsborg och den säsong de faktiskt gör. Men på femte plats så satte jag till slut Hammarby. Hammarby på femte plats är lite lik Kalmar, kanske det som inför var det säkra valet, i tanke på att det var väldigt många spelare som lämnade och det var ett par intressanta spelare som kom in. Men man kan säga att det har varit väldigt mycket blandat med de spelare som kommit in. Man har bland annat en Djukanovic som såg väldigt bra ut, och Simon Strand hade sina perioder. Men sen har man också någon som Mikkelsen som har varit en total flopp så här långt, blandat med en Tekke där det blev en udda situation. Man blir såklart lite oroad som bajare när man har en del värvningar som gick fel. Sådär. Men nu när Micke Hjelmberg är på rodret där som sportchef, så hoppas jag ändå att det kommer att bli en bättre vinter. Jag vill inte uppleva en sån här säsong till när vi spelar en otroligt tråkig fotboll, speciellt mot slutet. Och ja, jag hoppas bara på bättringen för nästa, för en sjunde plats med den satsningen är allt annat än godkänt för Hammarby. På fjärde plats så sätter jag en annan Stockholmsklubb, AIK. AIK på fjärde plats var väl kanske den största skillnaden mellan vart jag trodde och vart de slutade, med 7 placeringar. Och det var väl inte riktigt något som någon såg inför säsongen. AIK trodde jag inte skulle gå för guldet som vissa andra trodde. Men jag tror inte heller att de skulle vara så här dåliga. AIK 2023 är verkligen ett enda stort diskussionsämne som man skulle kunna göra flera timmar lång video på. Men ja, Lindberg var en clown. Berntsen kom in och räddade ändå upp det med värvningarna av Pittas och Saletro speciellt. Man ska lära sig från den här säsongen och gå vidare. Det är nog det bästa sättet som AIK kan se på den här säsongen. Men det här vinterfönstret tror jag kommer bli jätteviktigt för AIK. Tredje plats sätter jag BK Häcken. Häcken på tredje plats blir mitt andra rätta. Jag såg dem inte gå för guldet riktigt, i tanke på att Europa skulle kunna vara ett stora problemet för Häcken, och det är lite vad det har blivit. Häcken när de spelar som bäst tycker jag kan vara det bästa laget i Allsvenskan, men i år så har de inte riktigt fått samma topprestationer från till exempel en Samuel Gustafsson som man fick förra säsongen. Ja, de tog ändå en tredje plats för en chans på Europa nästa år, och de hamnade i Europa League även om det gick uselt där. Så Häcken har varit med om värre år, det kan vi säga. Och på andra plats så sätter jag Djurgården. Djurgården tippade man på andra plats, och Djurgården ska väl nog inte vara helt nöjda med den här säsongen. Oliver Berg flög inte, hela det där vinterfönstret egentligen blev ett enda stor fiasko, bortsett från Bergvallbröderna. Och sommarfönstret har inte direkt börjat skönt heller. Så ja, Djurgården, det här vinterfönstret kommer bli väldigt intressant att följa, för de kommer inte ha råd att göra ett till dåligt fönster. För det känns lite som att till och med Bosse Andersson har börjat bli lite kritiserad också. Såklart kan en sportchef alltid göra dåliga fönster, men det kan inte bli så att man gör dem flera gånger i rad. Men Djurgården på fjärde plats, de hade förhoppningar på mer, men de kunde haft det mycket värre om man ser till vad många andra har genomlidit den här säsongen. Och det innebär att på första plats att jag sätter Malmö FF. Jag tippade Malmö FF att vinna, och det är det som hände. Malmö FF gick och vann, och det var ungefär på det sättet jag trodde. De skulle inte acceptera att ett till år som förra året skulle hända. De värvade in en hel del kvalitet, de fick också tillbaka en hel del kvalitet, som till exempel Nanasi. Men ja, det är bara att lyfta på hatten för Malmö FF och vilken säsong de ändå gör. De går från sjunde plats förra säsongen till att vinna guld i år. Och många kan säga vad de vill om Malmö och att de vinner mycket, men man får bara lyfta på hatten att de lyckas göra så mycket. Och grattis till SM-guldet, för mer kan jag inte riktigt säga. Vinner man tabellen över 30 omgångar, då är man en värdig vinnare.
Men där har ni alla mina tippningar inför Allsvenskan 2023 och hur det slutade. Jag fick totalt 3 rätt, jag hade väl hoppats på lite mer. Och ni får gärna kommentera vad ni trodde om Allsvenskan inför säsongen och hur Allsvenskan slutade kontra vad ni trodde. Och så blir det intressant att läsa. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde det så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.